Mitt namn är Boško Đurović och jag jobbar som personlig tränare och kostrådgivare. Idag har vi haft Diego Montiel här som är en professionell fotbollsspelare och han vill utveckla sin snabbhet. Så dagens pass så körde vi underkropp och vi fokuserade på snabbhet och explosivitet. Tjena, Diego Montiel här. Vejle bollklubb, jag är hemma på semester och kör lite extra med Boško Đurović som är min PT här i Västerås. Jag måste hålla igång under semestern. Jag kom ny i somras där till Vejle. I början det var lite svårt men nu har jag kommit igång riktigt bra och spelat mycket matcher. Och vi leder serien och det går bra för laget och för mig så det är jättekul. Bara fortsätta nu andra halvan. 2020, ja, det ser bra ut. Vi ledde serien som jag sa och ja, det känns bra för egen del också.